väldigt bra upplagt, just att du har haft väldigt, ja, men du har delat upp lånen på mindre lån då. Och där har du haft olika, ja, men bindningstider. Okej, perfekt. Men du, tack snälla för att du ringde. Ja, men tack själv. Ha en trevlig dag. Detsamma, ha det bra, hej då. Okej. Åh, finns ingenting som är mer pain alltså. Jesus fucking Christ. Hörrni, varmt välkomna tillbaka ska ni vara till en helt ny video. Jag har varit på stan och varit lite promenad nu till morgon och gjort lite ärenden. Och nu så ska jag duscha och fixa mitt hår inför ett event. Det är Sofia Wistam som har ett event och det är för hennes smycken by Wistam. Efter det så ska, just det, jag hade, men gud, så ska jag jobba för en grej. SVT har styrt ihop en konsert som ska sändas på SVT på lördag. Det vill säga om 2 dagar, för idag är det torsdag. Och jag fick den stora äran att vara med och jobba med dem och bland annat bjuda in lite folk och sådär. Så att jag ska dit efter eventet. Jag hoppas att jag hinner hem innan, därför det kan vara skönt att byta om och fräscha till sig. Och om ni inte fattade det så pratade jag med Nordea tidigare gällande mitt lån. Räntorna har ju liksom gått upp som fan. Och min bindningstid hade gått slut, så vi skulle se om vi skulle köpa rörlig eller fast. Ja, men ni fattar, och jag fattar absolut ingenting. Nu måste vi fixa en sändning. Take my hand, we'll make it somehow. We can miss out. 3 shots och jag mår lite sämre. Aldrig att jag klarar mig själv. Baren stänger. Du fick ett mänskligt fråga. Vill du följa med hem? Jag tänker, varför ska jag svara? Jag tror att jag klarar mig själv. Mitt hem är kaos i vanlig ordning. Och jag måste typ sticka iväg nu. Men jag tänker att det här får bli dagens outfit. Helt brunt. Den här köpte jag idag på Weekday, för de hade typ så här 3 basplagg för 2. Så jag kan visa vad jag köpte sen. Men så jag tänker att jag har det här och mitt nya second hand cap, som är den här otroliga jackan. Gumman är in i ett jävla flow alltså med second hand nu. Så att det här får bli outfiten. Så nu ska jag bara måla mina läppar. Och sen är vi redo att dra. Okej hörni, nu är vi snart framme vid eventet. Och eventet håller till på Sturegatan. På ett, jag vet inte fan vad det heter, det är så här kaviarställe. Alltså livet är typ en restaurang där man får typ äta kaviar. Nej, jag vet inte. Och jag vet inte om det är mat eller någonting på eventet. Jag vet att det är champagne. Champagne och kaviar. Men den här gumman kommer inte dricka någon champagne, för det vet ni. Eller det var någon som sa till mig bara, alltså varför ser du sober oktober? Kan du inte bara säga att du inte dricker i oktober? Jag bara, nej, det låter så himla festligt. Säga sober oktober. Leave me alone. Det här är inte så svårt. Men du prickade ju mitt i prick. Ja, det är sjukt. Jätteroligt, får jag Johanna. Okay. Okej, det går fort i hockey hörni. Jag sprang från Sofias event hem och bytte om till något helt svart, för det måste jag ha när det är tv-inspelning. Och nu ska vi sticka ner för den här SVT-konserten. Men först ska jag köpa lite snus. Hej! Jag skulle gärna vilja ha en sån loop, den nya vattenmelon. Ja, det är gott eller? Ja, den var så jävla god, vet du. Det är den, om du ser, nej. Loop, ner, rosa bredvid gul, där är jag, exakt. Tur.
Så jag testade en elev här i förrgår. Så hade det kommit en ny loopsmak. Så de bara, ja, det kommer en ny smak, du måste testa den här. Och jag bara, okej, okay, ja, men jag tar den då. Sen läste jag på den och så såg jag styrkan och allting. Så jag bara, nej men fan, jag ångrar mig. Och sen så bytte jag och sen i sista sekund så ångrade jag mig igen. Och tog den där nya loopen. Och den var så jävla god. Det är vattenmelon, jag vet inte hur jag ska visa. Inte för att jag snusar eller så. Det är den. Jätte, jättegod. När jag jobbar så här, jag typ jobbar antingen event eller jobbar med tv och grejer, då känns det inte så nice. Jag vet inte ens om man får och liksom så här går runt och, oh, vilket ljus. Ja, men ni vet, och så här röka vont. Så därför har jag en nödsnus. Nu ska vi bara vänta in taxin och sen ska vi till Erik Eriksson Hallen som ligger nere på Skeppsholmen för att spela in den här konserten. Och det är väl typ det jag kommer hinna med idag. Häng med! Vad sa du? Nej, jag filmar mig själv. Aj, aj. Ensam. Ja, ensam. Ensam är stark, vet du. Ja. Sound when I shut the door. God morgon hörni, eller god morgon, god lunch kanske man säger. Jag har inte tagit upp er förrän nu för jag, det har fan gått i ett. Jag har varit ute på en PV runt Djurgården. Träffade också en gammal vän som heter Nelly som inte jag har sett. Jag jobbade med henne för flera år sedan. Så jag träffade henne så vi liksom tog en promenad tillsammans. Supermysigt, vänta, har jag med mig allt nu? Plånbok kanske? Nej, jag behöver inte plånbok. Nej, så jag träffade henne och så tog vi en promenad tillsammans. Och sen så har jag räser fixat mig för att jag ska vara på ett möte nu på Mr. French. Som börjar om 10 minuter, så jag beställer precis en taxi. Alltså hörni, jag kan inte åka så här mycket taxi, så jag får chilla nu. You don't have to wake up. Tjena Samin! Garvet! Jag dör. Nu är vi på väg till en secret location där vi ska kolla, för vi ska ha en fest. Eller F12 är ju bara en sommarklubb liksom, så nu ska vi typ ha en pop-up fest på en secret location, så vi är på väg dit nu, hela gänget. Här går de, jag och grabbarna liksom. Vad trist jobb man har när man får hänga med massa snygga killar. Wow. Så ni får hänga med lite till. Filmade ingenting med Mr. French, käkade en svingod omelett. Alltså jag har fått en jävla dille på omelett. Svin mycket västerbottenost alltså. Okej, okej, vi har tagit oss från the secret location. Det har varit ett supersnabbt stopp. Nu har jag lämnat av grabbarna och är på egen hand på Vift på Söder. Alltså, mitt second hand shoppingberoende har liksom så ballat ur. Jag tror det är femte dagen i rad som jag går på second hand, känns det som. Så jag tänkte nu bara inbjuda att jag ändå var liksom in the hoods. Så gör vi så att vi går på Humana. Sen så... Vad fan ska jag säga? Alltså det är så tråkigt väder liksom. Så att det är inte så att man liksom vill slänga omkring. Så jag tror att typ att jag kommer sticka hem. Men vi drar först på second hand nu. Shoo guys. Ja alltså för fan vad bra Molly Hammars låten. Hon har gjort en cover på den Norlie KKV-låten. Eller Ingen annan rör mig som du. Alltså, eller det är inte en cover, det är från Så mycket bättre. Våra lögner är slut. Hörrni, jag har kommit hem och glömde helt bort er. Vilken bra YouTuber man är. Och anledningen till varför jag faktiskt kom på att jag skulle ta upp er är dels för att jag kom på att jag hade glömt er. Men sen också så började jag städa för det ser ut som absolut, alltså det är ett bombnedslag. Nu ser ni mig igen naken i spegeln, tror att jag har en lång tröja. Det var det jag skulle prata om. Jag gick ju in på Weekday lite snabbt och bara köpte så här super basic toppar.
För att vad jag har insett när jag väljer outfit, vad jag alltid saknar, det är såhär, ja men ni vet såhär, kanske en vit kroppad t-shirt vill man ha, en vit vanlig t-shirt, ja men ni fattar, och en svart och så vidare. Och så har jag känt så många gånger att jag vill ha en brun tröja som man kan ha antingen under kavajer eller liksom så, och en beige. Men gud, nu tror ni liksom att det här är värsta hålen, men det är det inte. Men så jag köpte den här kroppade t-shirten från Weekday, och sen köpte jag, nu använder jag ju den här idag, så ni kanske såg den. Gjorde ni det? Jag tror typ att jag kommer använda den här ikväll också på middagen, för jag känner verkligen för att ha något bekvämt liksom. Alltså det absolut sista jag vill ta på mig just nu när det börjar bli höst, det fucking regnar utanför fönstret. Jag vill inte ta på mig en klänning. Då ska den vara stickad, en polo som går pin, nej jag skojar. Men här är i alla fall den bruna, alltså hur nice. Sen nu när jag står och håller på här så ser jag ju, har jag visat er de här? Jag köpte dem från ASOS. De är bruna och typ i samma manchester. Fett snygga. Och det var det. Och så har du ju den här sweaten som liksom, den är så stor och oversized och mysig och lång. Den är så nice. Men basically vad jag ska göra nu är att jag ska köra ett race, städa. Sen så skulle jag äta middag med Emma och Linn idag. Men de ska iväg på Moderna Museet eller någonting. Eller Fotografiska kanske var. Ja, det var det. Så de var tvungna att äta typ såhär vid 19 typ såhär, jag bara kände att det var för tidigt typ. Så därför så ska jag köra middag efteråt. Så jag kommer sitta med dem liksom, men jag kommer inte äta. Och sen så kör jag en middag på Frenchen. Alla våra lögner är slut. Skoj. Alltså jag tror liksom att jag har någonting. Alltså såhär, jag tror att om man skulle jobba på min röst så skulle liksom, just det, det var det jag skulle göra. Susanne som jag jobbade med på Massinger, hon skulle ju, vi skulle ju köra typ en sittning där vi skulle försöka få mig att liksom kunna skrika ut, sjunga ut. Hörrni, jag börjar sakta men säkert bli klar. Alltså jag är så jävla trött. Alltså jag känner mig liksom inte alls fin i någonting just nu som jag har på mig. Lite olika anledningar till det. Men ni ser ju inget. Men jag har den här, alltså okej, det här är verkligen, verkligen ett tips. Den här tröjan är från A-Design, Alice Stenlöfs märke. Och alltså den är så skön, alltså kolla liksom hur den sitter. Och den har så här vid armarna, alltså det här är ju liksom everything I ever dreamed of. Och så tog jag bara mina kostymbyxor från Junkyard. Och jag tänker att jag får ha det här, så tar jag bara klackar bara för att pimpa upp det lite. Jag ska göra lite extra sotning på ögonen också, eller sotning inte, men jag ska lägga lite under ögonen så att det ser ut som att i alla fall make-et är lite maxat liksom. Och så har jag lockat håret. Okej hörni, jag är typ klar. Hallå, jag testade en ny läpppenna. Jag vet inte om det syns, men den är från Linda Hallberg Cosmetic. Och jag fick den här i det här budet. Kommer ni ihåg att jag visade och pratade om det? Färgen Crayon. Cryon, jag och uttala saker. Nej men jag tänker att jag är klar nu. Eller jag måste oavsett börja liksom snart. Alltså jag har så mycket olika bonds framme nu så att. Jo, jag kanske ska göra den här TikToken bara. Ja men jag menade inte det. Ta på den, den ser jag kanske. Här. Jag menade ju självklart inte ordagrant att jag skulle göra det. Utan det hoppas jag att du och jag förstår. Jag menade ju självklart inte ordagrant. Vi testar med timer kanske. Och så lyssnar på den. Jag menade ju självklart inte ordagrant att jag skulle göra det. Jag hoppas att du och jag förstår. Men alltså hur dålig är jag? Okej, då kör vi. Jag menade ju självklart inte ordagrant att jag skulle göra det. Utan det hoppas jag att du och jag förstår. Jag menade ju självklart inte ordagrant att jag skulle göra det. Utan det hoppas jag att du och jag förstår. Fan, okej, en sista gång. Nej, timer, fucking hell. Nu dör kameran också snart hörni. Jag kommer filma från telefonen om inte jag hinner säga det. Jag menar ju självklart inte ordagrant att jag skulle göra det. Det hoppas jag att du och jag förstår. Alltså förlåt men mitt hår är så fettigt så att det är nästan pinsamt. God morgon hörni, jag står som ni ser nere i tvättstugan och kör ett jävla race. Jag har varit vaken sedan typ 6.
Jag var ute på en PV, alltså, och jag är på så bra humör. Och vill ni veta varför? Jo, det är för att jag har börjat lyssna på lite gamla godingar som verkligen får mig på bra humör. Till exempel som, aha, nu har jag kopplat till min härliga stereo, höll jag på att säga. Men fan, så är det stereo. Högtalare uppe i lägenheten. Men alltså One Direction. Jag blir så glad. Alltså jag har skuttat fram runt Djurgården idag. Alltså helt sjukt. Men idag hörni, vi ska alldeles strax, eller om en timme så ska jag vara nere i Sturebaden för att möta Daniel. Vi ska sitta och jobba lite och typ så här, men dricka kaffe och bara mysa. Så ni ska få hänga med på det. Sen har jag typ inte så mycket planer idag, så ni får bara hänga med så får vi se vad det blir för något. Men först måste jag bli klar med tvätten, för nu har vi dåligt tid. Jag måste ringa Daniel, för jag tror jag kanske blir 10 minuter sen i med att jag måste vänta på tvätten. Den lilla jäveln, han svarar ju inte. Men du ringer inte många signaler, du inte. Nej men gud, jag dör. Alltså jag simmar dig. Vad gör du? Du, det var det jag skulle säga. Jag har hållit på att tvätta hela morgonen. Och jag kastade in den sena, eller sista tvätten nu för typ 10 minuter sedan. Så att går det bra om vi ses kvart över? Gud ja, alltså grejen är så här. Att jag har precis lackat naglarna. Och jag får inte duscha på typ 20 minuter. Okej. Okay. Jag tänkte föreslå typ kvart över halv nästan. 12:30 kanske. Funkar det? Ja, men vi ser 12:30 då. Ja, 12:30 är det bra. All right, puss puss. En god jävla knäckemacka från Katrin. Mm. Eller från Katrin. Clean eating. Så jävla gött. Med Philadelphia, prästost och gurka. Alltså förlåt. Kan inte ni kommentera vilken som är er absoluta favoritost? Jag älskar ju så kryddig ost. Alltså prästost som liksom, det smakar något. Fattar ni? Mm. Daniel är sugen på en till macka. Han bara, gud jag är så hungrig. Och så bara, köpte han en världens minsta. Så, hugger du in på andra mackan. Åh gud, du är god den här, det är tryffelkräm i pecorino. Och det är Jerry som har gjort det. Va? Ja. Men gud, Jerry, är det du som har gjort det? Det är det. Vart är han? Han syns inte. Där. Där ser han. Han är så färdig. Ja, jag fattar det alltså. Alltså du ska avnjuta min. Kan jag smaka en tugga på din tryffel i jävla macka eller? Ja, nej. Det är bara en ting. Person som verkligen inte vill dela med sig. Jag hade bara öppnat den åt dig. Fan. I'm opening it for you. Det är en sak ni inte vet om Daniel, han är jättesnål. Jag skojar. Det stämmer inte. Det stämmer inte. Du är så generös. Kolla. Oh my god. Kolla, han köpte den här mackan. Det är typ två bett. God den där är. Jag kommer äta lunch om typ en halvtimme. Det är inte som att jag bara, nu har jag ätit dagen. Oj. Nej, jag vet. Men jag går man lite. Nej, jag skojar. Mm. Jag fick fel på dig. Jag skojar med dig. Njut av din jävla men alltså, jag kommer att äta lunch om typ 30 minuter. Så det här, jag måste äta. Det här räcker inte. Äta? Ja, jag ska. Men jag menar bara en liten macka som är lika stor som en liten skorpa. Kan inte jag liksom mätta min mage? Nej. Vet du vad som mättar magen dock? Ja. En jobbmacka. Vi älskar att sitta här och jobba. För det kommer förbi så mycket folk man känner. Så att det är liksom som att vi får ut och klubb och mingla. Shut the lights, go in front. Spend all day in bed. Skräll att vi hamnar här. Jag beställer min igen. Alltså jag blev helt besatt. Ni måste testa nästa gång ni går på Joe & Juice. Ta kalkonmackan med avokado och extra pesto. Om ni vill ha det fresh, om ni inte vill ha det här greasy liksom som är på, ja men som är på tunan. Som du gillar, nej men jag åt den igår. Men ibland, ibland så vill man ha något fresh och då tar jag den. Tack. We can spend our day. Det är några dagar efter. Jag hade inget riktigt avslut där på mitt och Daniels lilla häng. Och det är helt enkelt för att min kamera
har nu liksom gjort sitt, höll jag på att säga. Nej, men den funkar ju så dåligt, så att jag har faktiskt gått in och lämnat in den nu. Men skitsamma, så här, jag har typ inte tyckt att det har funnits liksom ett bra tillfälle att göra det. För att jag vloggar ju hela tiden, så att jag har varit så här, fan, jag vill ju liksom inte att ni ska vara utan mig, och jag vill inte vara utan er. Ja, men sen har jag också typ så här, jag just nu, jag vet inte om ni har märkt det i mina vloggar eller någonting, men det känns som att jag liksom, alltså jag mår så bra, så missförstå mig rätt. Men jag har typ så här, men inte riktigt haft lika samma energi i vloggarna, och jag tror det är mycket på grund av kameran, att jag liksom inte tycker att det blir bra. Viewsen har gått ner lite, så att jag har liksom bara känt så här, jag vet inte. Plus att jag var lite förvirrad med allt det här. Ska jag filma när jag är ute? Nu har jag som sagt varit nykter hela oktober, men ni förstår, det är mycket tankar som går. Och jag har så mycket idéer som jag inte tar tag i, för att jag är rädd att liksom, ja men, vad folk ska tycka och tänka, ja men hur som helst. Så att i och med det att jag även då har lämnat in kameran, så tänkte jag faktiskt även ta en paus. Jag kommer inte försvinna, men jag behöver ta en paus. Jag behöver liksom fundera ut liksom så här, vad är det jag vill med den här kanalen. Ni får jättegärna kommentera vad ni vill, vad ni vill se mer. För just nu så känns det som att jag står lite still, och det gör mig väldigt oinspirerad och omotiverad. Jag hoppas att ni förstår, och jag hoppas för guds skull att ni väntar kvar på mig. Men spread the word under tiden, hörni, för att det är tråkigt när det bara står still, förstår ni? Men som sagt, jag har så jäkla mycket idéer, men jag är så jävla feg, så jag blir så jävla trött på mig själv. Men nu ska inte jag prata för länge, hörni. Tack för att ni har tittat på den här videon. Om ni inte prenumererar hade jag blivit så himla himla glad om ni bara klickade på den där klockan, eller prenumerera-knappen. Lämna en kommentar om ni känner för det, och likea gärna videon, så ses vi när vi ses, helt enkelt. Gud, det känns jättehemskt att säga, men vi ses när vi ses, hörni. Glöm inte att jag älskar sönder er, alltså. Fan, det är ni som får en att liksom vilja fortsätta göra det här, det ska ni veta. Puss!